hjälpa dig att sova vloggen. Här bakom mig här i min sovrum och TVn faktiskt. Det är nämligen Renéas brygga nämligen. Jag ska alltså spitta om till vanprisen. Så brukar jag göra. Imorgon ska jag till och prata igen. Passa på att röna faktiskt. Och 6:30 ikväll ska jag ligga i min lunchväska. I min ryggsäck, för jag ska lämna till Helleberget imorgon igen. Det här tröjan på mig fick jag tindra för en gång jag fyllde år, om ni minns det. Har lite varit tillbaka med igen på Messier, om ni inte vet om det. Och det är så här till min lampa här. Det är för att jag köpte den när jag flyttade in här. Tar du så kan jag vlogga om det till mig. Jag ska berätta om hur det var att flytta hit till mig. Så ni missar inte den vloggen. Men den här vloggen är inte det, utan den här vloggen är om våra BB-studier nu igen, så börjar jag nu på onsdag faktiskt. Nu på onsdag börjar BB-studiet igen, missar den här vloggen. Det var sant, och alldeles strax ska jag lägga lunch, nudlar faktiskt. Jag har det här i lådan här. Faktiskt, jag ska äta tacos ikväll och göra matlåda. Med kött, det var köttbullar faktiskt, jag kolla. Är jag här? Ja, det är köttbullar faktiskt, det blir sås. Det är faktiskt köttbullar faktiskt, så blir det sås. Så jag ska göra ikväll. Men det ska jag matlådes utav faktiskt. För att jag tänkte äta tacos ikväll eller igen. För att det finns det mer tacos som jag åt igår eller igen. Det sparar jag till idag eller igen. Jag har en dricka i kylskåpet, så jag hämtade den på en gång. Jag var en törstig då att jag kan hämta den. Här är den. Där är min dricka. Det var Trocadero Zero Sugar. Det här köper jag köpa på Torp. Nej, det är för. På tal om det, ska jag bakom det. När Victoria är på torkkonferensen så får alltid köpa Trocaderos faktiskt. Och sen jag loggar. Och då köper jag också tacos med en dag. På mattorget där faktiskt. Vi får se hur det blir i sommar. För att i sommar blir så här, är att jag och min familj ska göra med kampa nämligen i sommar. Vad så att vi vet inte än riktigt. Men vi ska göra det. Men så här är det. Att... Jag sa så här att jag tänkte säga att er innan jag kör igång titeln. Så här, det vet jag inte, det är igen. Men jag bara berättar också för att jag snabbt faktiskt om det. Ni vet ju om det här igen egentligen, men jag vet inte om det. När Talang gick så, det här var i 12 år sedan, 2011. Då var jag bara 14 år gammal. Det är bara reklam bara, det är något jag kollar bak. Men så här är det. Att... alltså så tänker jag var nu. Då var jag bara 14 år gammal. Och det fanns en pensionär som var med i Talang då. Då ledde ju Tobbe Blom och Macaulio det programmet. Faktiskt. Och han var 84 år gammal. Han heter Torbjörn. Han säger sitt sistnamn, Torbjörn. Var lite Torbjörn så här, och så sa han som är Torbjörn, det där, och även Torbjörn, två gånger. Han säger hans namn, Torbjörn, men det var Tobbe Blom och Macaulio däremot. De tror att Torbjörn säger Torbjörn, men stämmer inte. Och så frågar han, kommer du från Finland, det där, han bara, jag kom från Sydamerika, säger han då. Och då spelar jag okej, det där. Och sen så när han säger Torbjörn, det där. Då börjar Tobbe Blommark bara, heter han Torbjörn eller heter han Torbjörn? Och då blandar de ihop det, men hans riktiga namn Torbjörn, och det andra ordet som det var att han sa Torbjörn.
Och då blev det kaos för dem. Och då började ju Tobbe Blom och Macaulay bröt ihop totalt av skrattanfall. Så det är därför, om ni ser det klippet, jag har det nämligen på YouTube igen. Så att om ni ser det, kan ni gå in på YouTube och söka upp det. Faktiskt. Här bryter Tobbe och Marco ihop totalt T4, Talang T4. Så gå in där och kolla på det i så fall. Jag fick ju stipendium sist. Jag var på dansvisningen förra året. För jag var med om det till och med. Bara som sak. Victoria fick stipendium för hennes, för dans, ungefär sådär. Eller fick stipendium inom min dansvisning faktiskt, ska jag säga verkligen. Och på tal om det. Det här är diplom. Nämligen för dansen faktiskt. Faktiskt. Men jag har aldrig slutat dansa. Jag älskar dansa. Jag har alltid dansat. Faktiskt, jag älskar dansa. Ni kan vara kvar här. Jag kommer gå in i sovrummet nu. Här snabbt och byta om. Men är här hela tiden. Jag bara byta om till One Piece bara. Men är här. Om det är någonting så ska du bara komma till er för. Det här dricker här. Jag kommer stå kvar här på köksbordet. Så ni kan märka att jag är här. Jo, men ni kommer bara höra mig bara. Just det, innan jag går in dit. Så kommer jag här. Glädjens herre. Det är en bordsbön som vi kan sjunga på kyrkan med mig. Jag kan inte låta fram sig ut till faktiskt. Så jag kanske tänker vad nu. Glädjens herre var en gäst. Ja, det är det. Glädjens herre var en gäst. Vid vår bord idag. Du måste till en fest. Efter ditt behag. För det gåvor som du ger. Tackar vi dig nu. För skönsen för till be. Prisa vare du, amen. Det är det faktiskt. Och på vippen som vi har i onsdagen. Vad Gud går på mig, vad Gud går på mig. Han ger mig vad fast jag är illad. Vad Gud går på mig, amen. Det där på vippen. Så det är lite olika som vi sjunger. Men i kyrkan som vi glädjens herre var en gäst vid vårt bord idag. Faktiskt, det är egentligen glädjens herre. Egentligen. Och jag har inte kommit på det. Nästa vlogg så är det inte om det här. Nästa vlogg är inte om Talang heller. Då är det om annan sak ändå om Marco att göra. Det är två saker. Det ena är att göra om deras vänskap också. Då är det Tobbes och Marcolios vänskap. Men också ska jag en annan sak. Innan jag gör den vloggen. Ska jag en annan vlogg om Marco först. Det är om TV-programmet faktiskt. Så ska jag tänka nu. Marcolio har ett... Macaulay har ett eget TV-program tillsammans. Macaulay har ett eget TV-program tillsammans med sin mamma. Missa inte den vloggen, för det ska göras efter den här vloggen faktiskt. Missa inte det. Du ser mig nu i sovrummet och mitt omlut snabbt. Och så ska jag ta disken väldigt snabbt. Tror jag. Ja, det är det. Och sen ska jag ta fram lunchen faktiskt. För att jag äter lunchen vid 3 nämligen. Och sen blir det tacos sen ikväll. Ungefär vid kanske 4:45 typ ungefär. Ungefär 45 ungefär. Faktiskt. Då blir jag 6:45 typ ungefär där. Då ska jag göra den. Ta fram allting och fixa ordning och ta in mikron och bara varma det. Och sen är det färdigt. Det är inte så mycket att göra. Så ikväll blir det tacos och sen blir det också nudlar till lunch. Så missa inte det. Nu ska jag gå in hit och ge mitt omgivning så kommer jag med här till den. Jag är här inne. Jag är här. Ni kommer inte se mig nu. För nu kommer jag göra mitt om. Ni får inte se det. Hej! Du byter om nu. Va? Du byter om, jag har vlogg. Du byter om? Jag har vlogg.
Okej. Vill du ha hjälp med något sen? Vad? Vill du ha hjälp med någonting? Just nu faktiskt, jag ska byta om. Ska du byta om? Okej. Okay. Ja. Det är inget problem. Yes. Då får du göra. Jag har på med en vlogg inom ett kanal. Här. Jag håller på med det. Okej. Okay, det... med min vlogg. Okej, okay. Det innebär att ingen kommer störa dig. Ja. Okej. Okay. Perfekt. Hej så länge. Hej. Vi köpte att vi personal kommer in mitt i allt. Vi måste se om han har mycket vloggen. Vi kanske såg att jag fastnade någonting på sängen i husen sen. Ursäkta att min personal, Josef kom in mitt i allt. Han ville bara kolla läget med mig bara. Jag kommer se han i vloggen sen. Det är liksom här snart innan jag kör igång med lunchen säkert. Jag kommer att diska sen tror jag, faktiskt. Jo, det funkar nog jag faktiskt, för jag ser nu min lunch snart ändå. Mitt hår, verkligen på mig. Jag behöver uppta att höra så jag vågar om det. Victoria måste, nu snart måste Victoria ska klippa sig. Alltså jag måste klippa mig igen. Så jag tänkte, Victoria måste klippa sitt hår igen. Missa inte jag vloggar. Ursäkta att jag berättade det mitt i allt. Men jag måste säga det för att jag stör mig på mitt hår nu. Alltså också gå på sån här drevfotspa. Eller vad säger man, fotvård heter det. Här är min dass och jag har en språng nämligen. Jag har landat sånt här när jag får en portelle. Så jag har den nämligen. Men den här fick jag nämligen på dansen nämligen. Det är på språng. Det står också språng på den här till och med. Om ni vill också dansa på språng i Göteborg, så sök till er nu på en gång. Det står här på den här nämligen. Så man får ansöka om man vill vara med och dansa, för jag dansar redan där igen. Jag gör det på tisdagen. Och jag ska göra det på tisdag igen, på tal om det. Så den här fick jag där med. Faktiskt. Nu ska jag säga då till er, snart. Jag ska alltså att jag vill lunch, jag kan visa mig sen. Igen då. Jag ska visa vad jag ska äta. Vad jag är här. Ska jag ta med det? Ja, här ska jag ha den. Okej. Det här är nudlarna med. Det här ska jag äta den sen ändå sen. För det är just det. Samyang ramen, champignonsmak, mushroom flavor. Det här ska jag äta sen faktiskt. Alldeles strax ska jag äta den. Jag ser att jag har fel med den. Så jag lägger länk om de här i beskrivningen. Om du testar så här, så köp till Ica. Där bor. Det finns den här som är där också. Alldeles strax ska jag äta från den här och gör det.
Jag har 9 cykel. Ursäkta, jag sa det. Ja. Glöm jag så. Sådär. Jag tänkte säga då sen nu. Och ursäkta att min personal kom in. Återigen. Nu ska jag sitta och ta lugnt. Listen innan jag gör mina nudlar. Faktiskt. Nu ska jag bara ta lugnt nu faktiskt. Och göra någonting. För att jag har gjort så mycket saker under helgen. Jag var ju på span i fredags helgen. Betalade sig om det. I fredags så var Victoria på spa med sin mamma. Så missade jag inte det. Missade jag inte den vloggen. På tal om vissa saker. Vissa här också. Det här är min bok. En kokbok som heter kokboken Matglad. Lättlagades mat och recept för två portioner. Faktiskt. Men min bror har också en sån här med mig hemma. Faktiskt. Så jag har också en julkokbok också av Leif Wallström också. Så min mamma använder på julen. Men som sagt så ska jag vlogga om det här med. Om i fredags faktiskt. I fredags så var Victoria på spa med sin mamma. Så missade jag den vloggen. Jag var hos dig i fredags med henne. Och så var det till lördagen. Och så var det lugnt. Och så när jag kom hem så var jag också mest lugnt. Vi bakade kladdkakor med fris igår. Så jag ska vlogga på morgonen. Igår så bakade Victoria kladdkaka muffins tillsammans med sin personal Sara E. Missade inte den vloggen heller. För det gjorde också jag, för jag bjöd det idag när jag var i kyrkan med honom. Alla tyckte om det. Faktiskt, jag är väldigt tacksam över det. Men så det gjorde jag igår bland annat. Och sen så gjorde vi tacos igår, när vi gjorde tacos kvar sen ikväll. Ungefär. Det är inte så bra mycket man ska göra. Det var att ta fram alla saker med bara och bara vara lite på. Jag äter det sista. Och tack, och sen ska jag diska det där. Och slänga på sen. Och sen ska jag göra vad till på tista. Men sen och så åkte jag iväg och åkte Ica. Jag var på Ica 2 gånger igår. För att jag var först på Ica och handlade. Och Vicko handlade med mamma. Och sen var det igen sen med Sara E, min personal Sara E. Var egentligen Astrid Damian egentligen. Men jag kan inte säga Sara E. Jag var tillbaka sen det. Och sen får jag säga det faktiskt. Jag ser det mamma. Faktiskt. Så jag var tillbaka sen. Hon bor nu i Olofstorp. Faktiskt. Det är bara jag som vet var hon bor. Men jag säger inte någon annan. Men så här är det. Så var vi gick med henne och köpte ingredienser till kladdkakor-muffinsen. Och sen så bakade vi och gjorde mat igår. Så kollade jag på Melodifestivalen igår. Och Tone Sekelius gick vidare till final. Just, jag blev väldigt glad med att göra så på henne. Just. Så är det. Men det ser så lugnt nu. Jag är i lördags och sen idag så tog jag så lugnt på morgonen och sen så var jag i kyrkan och nu är hemma igen. Så nu ska jag strax göra lunch alldeles strax och jag ska disk efter det hade jag tänkt. Ungefär vid 24 typ, eller ungefär 20. Om jag inte är färdig då, om jag är färdig så då diskar jag 24. Om jag inte gör det så kan jag göra det till I4 annars. Och sen så sparar till nu andra sen till 45 sen ikväll. Faktiskt. Eller ja, 10 kanske. Eller så att antingen 40 eller 10-5 sen. Faktiskt. Så är det. Så har han heller. Och så tar jag toppkonferensen. Jag ska också om det. Det här dock, inte jag sa fel förut. Jag ska göra en fråga om tacosen faktiskt. När Victoria. Kan du? Det jag tänker nu. När Victoria är på torpkonferensen så brukar vi när Victoria är på torpkonferensen med familjen så brukar hon alltid köpa tacos på mattorget. Vi ser inte den där loggen. Det var inte sant, för det brukar jag göra. Och så köper jag en sån här. Inte flaskor och inte, men du har sån här fast i burk. Men som sagt, skål! Nej men, ha en hel dag så ses vi i nästa vlogg och ha en fin vårvinter. Och våra är på väg till oss ändå. Så ha en helg dag nu så ses vi i nästa vlogg.
Vi ses. Ha en härlig vårvinter.